här sluter vi cirkeln. I herrgårdssalongen på Värmlandsbruket Uddeholm. Med porträtten på bergsmän och brukspatroner utav släkten Geijer. Så ska vi till sist få lyssna till Erik Gustav Geijers Afton på sjön. Och med den säger vi tack och farväl från en afton kring litteratur och musik i värmländsk herrgårdsmiljö.